Vi ska nu få se och höra en fantastisk konsert. Vi från Backafestivalen är väldigt glada över att ha Herman Müntzing och Lisbeth Diers här. Och de har dukat upp med väldigt många instrument. Jag kommer inte ens försöka, jag ser en kalimba, men i övrigt kommer jag inte försöka att lista ut vad det är som ligger här. Men det kommer bli väldigt spännande att få höra vad de har förberett. Välkomna upp på scenen! Tack så mycket! Har vi några baskerbor här? Har vi några Malmöbor här? Har vi några som är födda i Stockholm här? Gud vad konstigt! Undrar om man har en festival i Stockholm, man frågar hur många är födda i Skåne här? Så kan man komma och höra. Ah, bra. Nu är det så här att vi spelar ju en form av improviserad musik. Så då finns ju ett stort problem, och det är ju när fan ska vi sluta? Så att vi har inga bestämda låtar, så vi måste hitta på någon sorts knep. Ni får blinka med ljuset när vi har spelat i tillräckligt länge. Nu ska vi spela.